Förra veckan såg vi något färre fall av covid-19 i Västerbotten. Vi har fortfarande en mycket hög smittspridning. Men det är också ett tecken på att vi kan vända utvecklingen genom gemensamma insatser. Det är viktigt att man fortsätter att testa sig vid symptom. Vi har kapacitet att testa alla som har symptom och alla som uppmanas till provtagning i samband med smittspårning. Nu är det 5 dagar kvar till vi går över från lokala allmänna råd till nationella råd. Det är bra att vi får gemensamma råd i hela landet, öka tydligheten och vår möjlighet också att påminna varandra om vad som gäller. Varje individ har ett tydligt ansvar i att stoppa smittspridningen. Och huvudbudskapet är fortsatt att vi ska träffa få människor och hålla avstånd. För många människor kommer det att bli en annorlunda jul. Många av oss kan inte träffa så många människor som vi brukar. Och många möten kommer att behöva flyttas utomhus. Kom ihåg att ge extra mycket tanke och omsorg till dina vänner och din släkt om de du brukar umgås med. Ring, skriv och ta kontakt på andra sätt. För många människor kommer julen att kunna bli ensam. Men kom ihåg att det finns mycket stöd att få. Tillsammans får vi hjälpas åt.